Men berätta mer. Nej. Hur går det med tjejer? Men alltså, finns det, men finns det någon som du är lite... Dejtar du? Ja, men det... Ja, lite. Mm-hmm. Är det en Stockholmskille? Eller? Tänk Nyheter 24 nu. Bygg upp det här så att jag liksom bara så kan skicka till Nyheter 24. Okay. Eller Hänt. De bara, här berättar Hanna om... Gud vad jag outar. Jag kan inte göra det. Typ. Men... en väldigt nära person till mig som... Power Hit Radio! Vad är den bästa bilden jag hittar? Så till mig. Jag har inte mycket att göra. Den bästa bilden jag kan hitta är. Wow. Sound Marie Resort. Argen again, säger jag att det där. Ja, det är det. Har du varit... Jag har stått där och kommit. Så jävla obehagligt. Alltså, du är så en jävla influencer. Jag fattar inte hur du orkar bara så här. Det är jag som börjar. Det är du som är, du är på varenda story jag lagt ut på Instagram idag. Det är fan sjukt. Ja. Det är fan sjukt. Mm. Du, Hanna Färm, välkommen hit ska vi säga till Power. Tusen tack. Mm. Väldigt glad att vara här. Ja, men du, det är fantastiskt att ha det här. Och för er som lyssnar nu, ni ser det inte, men ni får se på YouTube-klippet sen, så har vi plockat ut den bästa bilden av Hanna Färm. Det är från Sunring Resort, ser ut som. Ja, det är det. Arginigin. Mycket riktigt. 2016. Nej. Det är tidigare. Ja, det måste vara ett jävla tag sedan. Ja, ja. Det här skulle jag kunna tro är... Jag kommer ihåg att jag var 9 år, tror jag, faktiskt, här, på den här bilden. Och då är det 10-11 år sedan? Det var nog 2010. Ja. Ja, det var det faktiskt. Ja, ja. Mm. Coolt. Men du, det har ju hänt mycket sen du tog den där bilden. Du har ju varit med i alla möjliga tv-program. Och... Jävligt bra låt, man ska säga, att du har släppt nu. Tack så mycket. Sweet. Jag går runt och nynnar på den. Jag är inte lika bra som du, men... Ja, men kolla! Ja, lite. Hur känns det? Alltså, är du fortfarande lika nervös när du släpper en låt nu som förut? Eller känns det som att, ja? Nej, alltså, just med att släppa en låt så är jag typ inte så nervös. Jag har typ aldrig varit det. Är det så? Sättet. Nej, för att det har mer varit... det är mer allting runt omkring, alltså, för att det är mycket mer nervigt att stå liksom och sjunga live och man vet såhär, gud, hur ska det gå, och folk ska liksom döma mig rakt på när man är van vid det. Det är liksom att släppa en färdig inspelning på Spotify så att folk kan lyssna. Det är ju bara kul att såhär, äntligen kan folk lyssna och se liksom, istället för att man bara sitter med alla låtar i sin mobil själv liksom, och har på lager. Precis. Ja, jag fattar. Men du, alltså, låten, vad handlar den om? Sweet Temptation, är det liksom... Ja, alltså, det handlar väl om attraktion, egentligen. Mm-hmm. Ja. Det är det det gör. Alltså, om att det, när det är liksom... Det spelar ingen roll om hur mycket man förnekar det, så liksom... så finns den ändå där. Det går inte att förneka. Är det att du har någon Sweet Temptation för någon där ute? Lite kanske nu, men inte, det är absolut inte det låten, alltså, den här låten skrevs för innan det. Mm-hmm. Ja. Men berätta mer. Nej. Hur går det med tjejer? Men alltså, finns bara, det, men finns det någon som du är lite, dejtar du? Ja, men det, ja, lite. Mm-hmm. Är det en Stockholmskille eller? Jag kommer inte säga någonting. Men du kan ju säga någonting. Nej. Jag har stängt av mickarna. Too soon. Är det så? Men okej, okay, så att det är någonting. Det är någonting, en liten, du vet inte. Vi ser vad som händer. Så att okej, okay, jag lyckas inte få ut någonting om mer än att det är någonting flirty på gång mellan dig och någon person. När grät du senast då? Det var nog inte så länge sedan. Tänk Nyheter 24 nu. Bygg upp det här så att jag liksom bara så kan skicka till Nyheter 24. Bara, eller Hänt. De bara, här berättar Hanna om gråtbomben. Gud vad jag outar. Jag kan inte göra det. Typ. Men en väldigt nära person till mig som var lite för full när vi var, när vi var ute. Och jag försökte hjälpa henne liksom lite. Ja. Och vakten ville att hon egentligen skulle gå ut. Yeah. Och ja, så att jag så att jag bara försökte hjälpa henne och ville att hon skulle må bättre så vi kunde liksom gå in igen. Men då hade hon fått för sig typ att det var, då trodde hon att det var jag som typ hade sagt till vakten att hon skulle bli utskickad, så att hon var liksom arg på mig och sånt. Och jag var bara, till slut blev det bara att jag var så, jag råböla för att jag var så extremt
ledsen för att jag ville verkligen, verkligen, verkligen bara väl och fick bara skit. Ja, det tog det vart. Ja. Då blev jag ledsen för att hon inte förstod mig. Men sen blev allting jättebra och så grät vi båda och kramade oss hela kvällen. Hela kvällen gjorde vi inte alls. Det låter precis som en riktig fyllig kväll alltså. Hur nykter var det? Jag var inte så full. Nej, Jag var inte så full. Det där, hade det varit en film nu, då hade man sett ett klipp från den kvällen och sett dig liksom rangla runt. Okej, du kan få se. Jag ska hitta dem. Jag bara scrollat här. I en halvtimme nu. Här är när vi kramas och är sams och gråter. Nej, du får inte jag ska inte göra det. Jag ska inte göra det. Och här är en där jag gråter själv. Det roligaste här är ju alltså att du har ju bett någon bara, nej, ta en bild på mig när jag gråter, eller? Nej, det var Amanda som var med. Som jag ringde ut henne för att vi skulle hjälpas åt och liksom, hon skulle vara lite av ett såhär... Medlare. Ja, exakt. Ja. Men då började hon ta massa kort på oss istället för hon tyckte vi var söta som brydde oss så mycket om varandra. Och har du köpt en lägenhet? Nej. Nej? Jag hyr. Du hyr en lägenhet? Mm. Här i Stockholm? Ja. Ja. Vilken adress? Nej, jag ska. Det är skitjobbigt. Trivs du bra i Stockholm? Ja, men jag har ju inte... Alltså jag tycker ju inte att jag har flyttat hit egentligen. Nej. Utan det är ju fortfarande... Det är ju typ som att jag har ett hotellrum i Stockholm. Det är ju lite så det är. Det kommer gå över snart. Jag känner också så. Alltså första 3 åren jag bara, när jag är från Hudiksvall. Ja, sen bara, när jag ska åka hem, då bara... Menar du till Hudik? Nej, men till Stockholm. Fast jag tycker att båda är mina hem. Mm. Men så att jag har liksom flyttat hit, men jag har inte flyttat ifrån Göteborg. Förstår du? Ja, jag förstår vad jag menar. Det har jag ju inte heller. Jag har ju liksom mitt flickrum kvar. Ja. Mm. Det har ju aldrig varit så här, idag flyttar Hanna. Nu kommer flyttlasset. Utan det har ju verkligen bara varit så här volley på allt. Ja. Och jag har ju hyrt den sedan i november, men jag har ju haft en säng sedan i mars. Och liksom, jag har ju bara haft den. Alltså jag bara varit såhär, okej, så nu har jag lägenheten. Nu behöver jag bara möblerna. Nej, men jag, som jag alltid har gjort hos vänner och bekanta. Bekanta är mycket så att ta i. Vänta, så du har haft en lägenhet sedan november. Inte haft någon säng sedan mars. Men jag har ju mars. Pendlat hit sedan... Ja, men du har väl sovit någon gång? Du har väl sovit i din lägenhet utan en säng då? Ja, det har jag faktiskt. Jag sov på luftmadrass ett tag. Innan Mello-presskonferensen och sånt där så sov jag liksom på en luftmadrass. Och då kan vi också tillägga att jag hade glömt... Eller jag hade fått för mig att höja elementen, men jag hade stängt av dem. Ja. Och sen hade jag fått för mig att elementen inte funkar. Ja. Så att jag sov där på en luftmadrass med en filt utan element mitt i vintern. I flera kvällar rör. Så att jag vaknade upp med, du vet, rå influensan typ varje morgon. Och sen så blev det bättre liksom under dagen. Alltså shit. Det är ganska härligt att höra ändå att artisters liv inte alltid är en liksom, dans på rosor liksom. Nej, absolut inte. Jag menar just det här att man tänker att ni har så flottiga... Flottiga? Jag har så flottiga lägenheter. Ja, flottiga lägenheter. Det är kanske. Nej, men jag snackade med Omar Rudberg igår om just den grejen faktiskt också. Att... Nej, men att vi båda är så här, vet, man är lite överallt och ingenstans. Och det är så det är när man är liksom artist. För att det viktigaste är inte, åh gud, jag ska ha det här huset, den här lägenheten. Ja. Utan det viktigaste är liksom musiken. Ja. Så då får det bli, liksom, man sover på några soffor, några golv, liksom, hit och dit. Tills dagen då man har tillräckligt med liksom, uppbyggt för att kunna settle down. Men jag tror att det där funkar ett bra tag. Alltså, jag höll på så där fram tills jag var 25. Alltså flängde runt, bodde på olika delar i Sverige och när jag flyttade till Stockholm då var det så här, det finns en soffa här. Jag bara, ja, perfekt. Ja. Det var liksom inte mer än så. Nu kan jag säga. Mm. Det märks att man blir äldre. Man bara, nej, men jag vill ha mitt och jag vill ha det tryggt. Det är min säng här, ordning, det är liksom fixat och trixat. Jag blir lite gammal, vet du. Ja. Jag börjar bli lite åren. Ja. Skönt att säg du inte ser bara det, jag säger så här. Ska... Men det syns inte. Nej. Ja. Nej, inte du 22. Ja, exakt. Ja. Hanna, alltid lika härligt att träffa dig. Faktiskt. Eller ja, det brukar säga så. Men alltså, allt är relativt. Hanna för mig, lyssna på den här låten, den är asskön! Lyssna på Eriks podd, den är asskön!